Oh shit, Supercrossen i natt. Vem vann? Eller har du sett? Nej, jag har inte sett. Vem vann då? 450. Någon som man inte egentligen skulle tro det. Roxen. Oh, fan. Fast i och för sig, han har väl inte jätteotippat mig. Jo. Hallå vloggen. Idag är det, det är söndag idag. Vi ska köra på Santiburi. Jag är pigg som fan. Jag kommer ihåg vem som är med världens minsta sadel. Ja. Hade jag det? Ja, det finns ingen som har lägre sadel på 65 om du har. Jag har det, jag satt på plasten. Ja, men det gjorde nog han också, va? Eller jag hade rätt tidigt. Har du blivit så här bred också? Skas var det här benen? Eller vill du ha den här? Den är ju bra ju. Har du med dig många hojar hit eller? Ja. Hallå allesammans, vi är i södra Frankrike hos Chesamis Bed and Breakfast. Där vi ska köra hoj, jag och Mattias Augustsson är nu och ska bo här i 2,5 vecka. Och det kommer väl, vi får se hur det blir med filmningen och sånt, för Evelina är inte här. Idag har vi Noel Nilsson som är här och filmar, kung, shoutout till han. Så häng med! Don't let them get your soul. The sound
in a blank stare haze. You walk around like the end of days. And I know you're feeling low, feel like you've lost control. But the darkness that you know, it's not your home and you're not alone. Fan.